Vi tar väl i alla fall och kika på nyfikenhetens värld, så får vi se om de kan få bukt med den värsta nyfikenheten hos oss. Jag står framför en av de många byggnaderna som finns i universitetskomplexet i Lund. Det är många byggnader. Och många studenter som varje år som utbildas här. Tusentals. Och de studerar olika vetenskapliga ämnen. Jag tror du känner igen många av de här ämnen från din egen skolgång. Det finns olika slags ljus, till exempel blått, grönt och rött ljus. I solljus, liksom i det dagsljus som kommer från himlen när det är mulet, finns alla färgerna blandade. Man kan se hur de skiljs åt av vattendropparna i luften ibland när det är sol och regn på en gång. Det blir en regnbåge. Det finns i dagsljuset också två slags osynligt ljus som kallas för ultraviolett och infrarött ljus. Fast vi inte kan se det, så finns det, ja, det finns andra varelser som kan. Här vid institutionen för fysiologisk botanik i Lund arbetar man med att utforska växternas liv. Vad är det för några som kan se ultraviolett ljus? Det kan många insekter göra, till exempel bin. Och det gör att de lättare kan se skillnad på olika blommor. Jag ska visa en bild här som är tagen med sånt ljus som vi människor ser dem. Det är alla olika blommor. Men för oss ser de ungefär likadana ut. Om vi sedan tittar på en annan bild som vi har tagit med ultraviolett ljus, så ser ni att blommorna ser helt olika ut. Det är så som bina ser dem. Det är samma blommor som vi såg på den förra bilden. Men, och ni kan förstå nu att bina har mycket lättare för att se skillnad mellan olika blommor. Det här med att blommorna lever på ljus, jord, luft och vatten. Hur får de egentligen is allt där? Vi kan ta och titta på en liten spenatplanta vi har här till exempel. Den har en rot och genom den så tar den upp vatten och andra saker som den behöver ur jorden. Och det den behöver ur luften, det tar den upp med bladen. Det finns små hål i dem, så kallas för klyvöppningar, där koldioxid från luften kan gå in. Och med bladen tar den också upp ljus som den behöver. Det är för att den behöver ljus som jag har satt in alla de här lamporna i växthuset för att de ska trivas här, växterna. Och det som tar upp ljuset i växten, det är klorofyllet, det är den här gröna färgen som finns i alla växter. Och det ämnet, det tar lättare upp det blå och de röda strålar som finns i det vita ljuset, och då blir de gröna strålarna över, de tas inte upp. Och det är därför den här plantan ser grön ut, liksom alla de andra växterna som vi ser omkring oss här. Då ska jag försöka visa er här vad som händer med ljuset när det silar ner genom trädkronorna och när bladen om våren mer och mer slår ut. Och för det så har jag en overhead-projektor här, en sån här som ni antagligen är vana vid från skolan. Och på den så har jag lagt en masonitskiva med ett litet hål i som passar till en glasbägare som jag ställer på så här. Och i den här flaskan sen så har jag en lösning av de färgämnen som finns i blad. Vad gör du den vätskan? Det har jag gjort genom att ta blad och lägga i en mixer. Det ska du inte göra med din mammas köksmixer, men det har jag i alla fall gjort. Och tillsammans med aceton, och sen har jag blandat om det och silat det så att bara det som löser sig i acetonet kommer med. Och nu häller jag lite grann av den här
acetonlösningen i bägaren. Och vi ser att det blir grönt här och det ser grönt ut också där på duken. Och jag står lite till och vi ser att det blir en djupare grön färg. Mer och mer. Men det lustiga är här att när vi kommer hit ungefär, då ser ni att det börjar se smutsigt ut nästan i bägaren. Och slår jag bara lite mer här så slår färgen om till rött. Och det ser också rött ut där borta på skärmen. Och det kanske man inte så lätt förstår varför det blir på det här viset. Och det kompliceras ytterligare av att det är två olika slags röda ljus som vi ser ifrån vätskan i bägaren och det som vi ser på skärmen. Det här experimentet som vi just har sett på projektorn, det upprepas av sig självt varje år om våren när bladen eller löven på träden slår ut. Och då kommer det mer och mer klorofyll fram, precis som när jag slår mer och mer av den här lösningen i bägaren. Och det betyder att ljuset nere på marken i skogen, det blir svagare, men det blir också mer och mer mörkrött. Och det påverkar växterna där. För att kunna mäta de här sakerna och se hur växterna påverkas av ljuset och vad det finns för ljus där, så har vi en ganska fin utrustning, mätutrustning som är kopplad till en dator. Liksom mycket annat här i vårt samhälle är. Och med den datorn kan vi mäta ljuset och vi kan lagra mätvärden i den och se resultatet på en skärm. Den här mätapparaturen kan vi också ta ut i skogen tillsammans med vad som då behövs för att få elektricitet till den och så vidare. Och här kan vi se hur det ser ut i våras i en svensk bokskog. Men vi kan också ta ut den på havet och mäta ljuset långt ner i djupet. Och för att göra det så använder vi oss av en ljusledare som vi hämtar upp ljuset med. Och så har vi själva den här utrustningen i båten. Hur ser en sån här ljusledare ut? Ja, den har vi här. Och då gör man så att man skruvar fast ena ändan i den här lådan och i den andra ändan har vi en vanlig ädlig pingpongboll. Och den har vi därför att ljuset ska komma in på samma sätt från alla håll. Och så leds det genom hela den här 9 meter långa ledningen in i vår apparat som då står i båten. Gunn och Björn, vad är det här för ett rum vi är på väg in i nu? Jo, i det här rummet kan vi undersöka hur olika ljus inverkar på växterna. Hur inverkar det här ljuset på dig? För det är ju mörkt där inne. Ser du vad du gör? Jo, med hjälp av lite grönt ljus i ett hörn i värsta fall så går det bra att se även för ett människoöga. Då kommer vi in. För oss ser ju vanligt rött och mörkrött ljus ungefär likadant ut. Men för växterna är det två helt olika färger. Men hur kan det vara som två olika färger? Hur kan blommorna se någonting? De har ju inga ögon. Ja, när vi ser något så beror det på att ljus som går in i ögat och där påverkar ett ljuskänsligt ämne som kallas synpurpur. Det finns i själva verket olika slags synpurpur som påverkas av olika slags ljus. Och det är därför vi kan uppfatta olika färger. I växten så finns det också ljuskänsliga ämnen och av olika slag. Och det ämne som gör att växten kan skilja på rött och mörkrött ljus, det kallas för fytokrom. Det finns bara väldigt lite fytokrom i en växt, bara en miljondel av mängden klorofyll. Och därför kan vi inte se fytokromet. Vi ska titta på några bilder som jag tog av en havreåker i somras, strax utanför huset där jag bor i Lund. Och i den här åken fanns det en hel del ogräs. På den första bilden här så kan ni se lite baldersbrå som växer vid kanten av åken. Ni ser att plantorna är ganska låga i förhållande till havreplantorna.
Och blommorna sitter också långt ner i förhållande till hur havrevipporna sitter. Om vi sen tittar på den här bilden som visar Baldersbro mitt i åken tillsammans med havren. Vad ser vi då där? Här sticker blommorna upp över havren. Det är en tur för dem. Var skulle annars insekterna hitta dem? Ja, och det är likadant om vi jämför höjden på vallmon som växer i kanten av havreåken med den som växer längre in i åken. Ni ser att i kanten på åken är vallmoplantorna låga. Lite längre in så sticker vallmoblomman upp över havreplantorna. Men hur kan blommorna veta om de är i mitten av åken eller av kanten i åken? Ja, det är just dit vi skulle komma. När den lilla baldersbroplantan eller vallmon växer i kanten av åken, då får den ju mycket solljus på sig. Och det där solljuset innehåller mycket rött ljus som påverkar fytokromet på ett sådant sätt att växten bara växer lite. När den däremot växer inuti åken, då kommer ljuset att silas igenom bladverket på havreplantorna. Och vallmon eller baldersbroplantan, den kommer att sträcka sig högt upp bara för att det mörkröda ljuset som då finns kvar kommer att påverka fytokromet på ett sådant sätt att växten växer mera, blir längre. När kan man veta att det är just det fytokromet som gör? Ja, det har jag faktiskt någonting i ett rum här intill som jag kan visa er som visar att det är så. Om ni följer med mig här så ska vi se på det. Extra mörkrött ljus, sånt ljus som silar ner genom blad i en skog. Och det vet vi ju att det mörkröda ljuset, det kan inte absorberas av klorofyllet och användas till fotosyntesen. Så det enda som det mörkröda ljuset kan påverka i växten, det är fytokromet. Så därför vet vi att det är fytokromet som får den här växten att växa fortare än den här växten. Kommer ni ihåg det där röda ljuset som vi såg stråla utifrån klorofylllösningen när den stod på projektorn? Det kallar vi för fluorescens. Och det ljuset kommer ut ur klorofyllmolekylerna när de inte kan utnyttja sin energi på naturligt sätt till fotosyntesen. Men vi kan också, vi forskare, utnyttja det här fluorescensljuset för att mäta hur mycket klorofyll vi har eller vad som finns och rör sig inuti växten. Och här har jag nu en mycket lite klorofyll, det är så lite så det inte syns, och en väldigt liten lösning. Och det ska jag sätta in i den här stora apparaten här borta, så ska vi se hur det fungerar. Hela den här apparaten som tar upp nästan hela rummet, det regleras ifrån den här datorn. Och nu kan jag göra här så att vi ser mätresultatet efterhand komma som en kurva på skärmen. Och formen på den här kurvan och höjden på den, det berättar en del för oss. Vi kan sätta in andra saker än en lösning. Vi kan sätta in ett växtblad till exempel och på det viset få reda på vad som finns i det här bladet och vad som händer med det utan att vi behöver plocka sönder bladet. Och det här är bara ett exempel på sådana komplicerade apparater som vi har för att mäta saker. Ofta är det så att ju mindre saker man ska mäta, desto större apparat behöver man. Den här kurvan som jag har fått här på skärmen nu, den kan man också överföra till den här skrivaren här. Och då ser ni strax hur den börjar rita upp ett diagram som motsvarar det som vi har här på datorskärmen. Och den skriver ut alla de här värdena.
egentligen samma sak här och här? Vi behöver ju en hel del olika saker på en sån här institution. Vi behöver kunna odla växter både i växthus och i olika konstgjorda klimat som vi har i särskilda klimatkammare. Där vi kan variera hur starkt ljuset är och hur temperaturen är och så vidare. Och jag har till exempel gjort med den här apparaten här som vi använder till att undersöka om växter är friska eller sjuka med. Jag ska ta ett blad som vi har av en tobaksplanta här. Det ser inte ut som något särskilt, ett helt vanligt blad. Men om jag sätter in det här i apparaten, sätter på locket. Och du, Pauline, sen tittar här, vi tar bort kameran, så kan du titta in där. Kan du titta? Ja, du får också titta. Vad är det för svarta streck? Ja, de här svarta strecken som vi ser på bladet när vi ser igenom den här kikaren, det visar att den här plantan var infekterad av en virussjukdom. Det är det som har gjort de här svarta strecken. Så att vi kan alltså använda den här till att se att den här plantan är sjuk. Ja, det vi har sett och upplevt här, det har handlat väldigt mycket om växternas behov av ljus. Och nu sitter alltså Pauline och Karl-Johan här i ljuset då. Och äter bland annat grönsaker. Hur viktigt är ljuset för växterna, Lars-Ulf? Ja, det är ju mycket viktigt. Det är absolut nödvändigt för dem, precis som mat är nödvändigt för de här barnen. Man kan säga att ljuset är växternas mat. Men det är ju inte bara materiella resurser det rör sig om, utan också mänskliga. Och det vi kanske allra mest önskar oss för framtiden är att fler pigga och nyfikna och intresserade ungdomar ägnar sig åt vår forskning. Det är de som ska ta över den så småningom och föra den vidare. Då får vi hoppas att när Pauline och Karl-Johan har ätit färdigt att de funderar över det här.